Chronicles of Crime är ett narrativt drivet mysteriespel där spelarna samarbetar om att försöka lösa olika brottsfall, oftast ganska mörka sådana med dråp och övervåld i sig, och är således riktat till en lite mer vuxen publik. Spelet använder sig av en app genom vilken spelarna kommer att kunna såväl utforska olika brottsplatser i jakten på ledtrådar och bevismaterial som att få förhöra vittnen och erhålla viktig information om de föremål och annat som samlas in under scenariot. Grundlådan kommer med 5 scenarier och flera finns att köpa såväl digitalt som i fysisk form av expansioner. Ett fall kan ibland vara nedbrutet i flera kapitel som vardera har en speltid på upp till 90 minuter där man då kan pausa partiet för att fortsätta vid ett senare tillfälle mellan varje kapitel. Men ett scenario kan också vara ett helt sammanhängande sådant och således kräva att man har ett par timmar tillgängliga. Efter att ha sorterat upp alla spelkomponenter bestående av korthögar som håller såväl olika personligheter som bevismaterial och även kvartersområden dit spelarna kan ta sig, så startar man appen och bestämmer kollektivt vilket fall man vill försöka lösa. Genom att använda den tillgängliga enhetens kamera skannar spelarna de QR-koder som finns på både kvartersbrädorna, karaktärskorten och bevismaterialskorten för att avancera utredningen och få tillgång till allt mer material enligt vad appen meddelar. Att då till exempel skanna ett sådant här kvartersbräde kan informera spelarna om vilka personer som då finns där, vars kort man då letar reda på och sedan placerar på brädet och den platsen där man ska undersöka. Vidare så kommer vissa områden också att erbjuda spelarna möjligheten att titta runt i omgivningen med hjälp av appen och enheten man använder. Och den spelaren som då utför den här undersökningen av området har för uppgift att berätta för sina medspelare vad man ser för någonting, så att de korten som stämmer överens med vad spelaren ser i området. Allt eftersom spelarna besöker områden, frågar ut personer och tittar igenom sitt bevismaterial och därigenom får upp allt fler spelkomponenter på spelytan, så passerar också tiden i spelet och spelarna har bara så mycket tid på sig innan det är dags att presentera en lösning. Man behöver då svara på de frågor som appen ställer genom att skanna de olika korten och kvartersbrädorna som bäst motsvarar ens slutsats för varje ställd fråga. Därefter blir spelarna då belönade för sin teori och kan välja att antingen spela scenariet igen för att försöka få ett bättre betyg, eller så väljer man ett nytt.